hjärtligt välkomna till Luleå. Av säkerhetsskäl så ber vi dig att sitta kvar med säkerhetsbältet fastspänt, håller stolsryggen och bordet uppfällda samt utrustningsvägar är fria från handbagage tills dess att skylten med säkerhetsbältet är släckt. Det går nu bra att deaktivera flygplansläget på din mobila enhet. Var försiktig när du öppnar bagagehyllan så att ingenting faller ut. Innan du lämnar flygplanet, kontrollera gärna så att du inte har glömt kvar någonting ombord. Var uppmärksam på att det kan vara en nivåskillnad mellan flygplanet och bryggan eller trappan när du stiger av. Rökning är endast tillåtet inom särskilda rökområden. Vi hoppas att du har haft en trevlig flygning tillsammans med oss på SAS och Star Alliance. Tills nästa gång vi ses säger vi på tack så mycket. Ni ser fram emot att få välkomna ombord hos oss snart igen. Welcome to Luleå. For safety reasons, please remain seated with your seatbelt fastened. Seat back and table upright and escape routes free from cabin baggage until the seatbelt sign has been switched off. You're now welcome to deactivate flight mode on your mobile device. Please be careful when you're opening the overhead compartments to prevent the cabin baggage from falling out. Before leaving us, ensure that you don't leave any belongings behind. When disembarking, be aware of the difference in level between the aircraft and the jet bridge or stairs. Smoking is only permitted within designated smoking areas. We hope that you have enjoyed this flight with SAS. Until next time, and from all of us at SAS, thank you. We look forward to seeing you aboard again soon. Om det är så att ni har något skräp kvar i stolsfickan eller runt omkring er så är vi tacksamma om ni tar med det och lägger i våra skräpvagnar när ni kliver av. If you have any waste, any garbage in the seat pocket and sway around you, please pick it up and put it in our waste carts when disembarking. Thank you. Cabin crew is on doors and cross-check. Cabin crew, door safe.